vi också se några nya spelare på plan här. Bland annat kommer Diana Lundvall in, tar bollen där. Första framträdandet i det här mästerskapet. Och får ta poäng direkt. Spelar i Jimmy i Finland från Sollentuna ursprungligen. 1-0 för Sverige som återigen tar ledningen i ett set. Vi behöver se Hanna Helvig ta över ansvaret på högerkanten. Sverige alltså här utan Isabelle Haak. Det är också rätt här, André, att lufta lite spelare. De behöver också erfarenhet. Ja då, det är hennes tredje poäng. Det är 3-0. Vilken drömöppning för henne och för Sverige. Det här är fullständigt lysande. 4-0. Och Diana Lundvall är en spelare som påminner lite om Anna Haag. Hon är inte heller lång, 1,74. Så hon är den kortaste anfallsspelaren som Sverige har. Men hon har ju en spänst och en snabbhet. Hon är väldigt explosiv som spelare. Mitt namn anpassar men det får inte vara någon underskattning för deras del. Det är väl kanske det handlar om här också. Vi är ju 2-0 i set och är på väg att vinna den här matchen. Men Sverige stretar emot och har öppnat mycket övertygande här i tredje setet. I think they would have the elder meeting tonight. Timmerman. Allt kan inte gå hem för henne. 4-2. Fin räddning, vilket försvarsspel hon visar upp där. Men det är mindre bra därefter för Sofie Sjöberg som i momenten innan övertygade 3 raka bollar då för Nederländerna. Än en gång bra försvarsspel från Sverige. Mot Bayerns. Mm.
fyra raka bollar då för Nederländerna. Sverige kan bryta den där trenden. Anna Helvig 5-4. Också intressant nu att se om Guidetti för att man ska ha förtroende för dem här. Om man låter dem få spela oavsett, så att säga, om det blir ett ryck eller inte för Nederländerna. Ja, jag hoppas att man får förtroende om möjligheten att få spela lite fler bollar och just komma in i den här rytmen. För det är svårt när man kommer in från bänken. Man kanske bara spelar några bollar. Så jag tror det är viktigt för de här spelarna nu, utifrån när man förväntar sig att de ska kunna komma in och göra skillnad i en slutspelsmatch. Så det är viktigt att de får mycket, mycket speltid här nu i det sista setet. Det är för många tillslag. Ledningen var för Nederländerna. Undrar om inte Sofia Andersson passar den på väg in. Det kan bli förändring där. Jag gillar att hon vågar där också, Vilma Andersson. Våga lite mer. Här dominerar hon i denna poäng. Många fina passningar och så är hon som där nära att göra poäng. Ja, ja, jättebra spel. Och tycker Sverige visar det här, den här beslutsamheten som vi har pratat om. Man har spelat fantastiskt bra servemottagning inledningsvis i det här sättet. Och då ger man ju också Vilma betydligt bättre förutsättningar för att spela på det sätt hon vill. Läckra de där passningarna in. Ja, det går snabbt. Det här är Elsa Arrestad. Örebro. Ursprungligen från Lindesberg. Kommer in här. Ja, med det bytet så alla de svenska spelarna i truppen nu fått känna på. Spelar igen. Dubbel träff där. Ja, dubbelslag i passet från Sofie Sjöberg. Vet. Tar inte bollen samtidigt på höger och vänster hand. Det såg hennes reaktion där. Ja. Sen det kommer då en timeout. Och att det är det han lägger betoningen på. Sen självklart, spela smart i anfall, få det ändå att fungera. Men framförallt njut av att ni får möjligheten att möta de här spelarna. Det är det jag har gjort. Det är nästan så att man ser fram emot en timeout. Ja. Sannolikt så att Nederländerna vinner där i tre raka set, men Sverige luftar också stora delar av sitt lag helt rätt. Att alla får vara med på den här festen 10-6. Och Sverige kan stå emot och ta några poäng nu då.
Inte. Inom med Marit Jasper. En detalj som vi annars inte har pratat så mycket om i den här matchen eftersom det har varit bättre, men där har Sverige inte råd med mot framförallt länder som Turkiet och Nederländerna. 11-7. Inne eller ute? Svar ute. 11-8. Svagt servande just nu i det här tredje setet. Det är svårt när det blir mycket service, alltså det är svårt att hitta någon rytm i spelet. Och nu bjuder ju båda lagen på service, alltså det känns som att matchen står lite still. Ja. Mycket bra till och med. Och det är reducerat. De här tämligen orutinerade spelarna som Sverige har inne. Ja, de är övertygade nu poängmässigt bara underläggen med två bollar. Så är det verkligen. Det är häftigt att se att de tar chansen att spela så där respektlöst som, som Sverige har gjort hittills i turneringen också. Att den kulturen finns i hela laget. Du, vad lätt det är att tycka om det här laget. De ger inte upp. Och den där är... ute, va? Ja. Ser de utmanade? Nej, men det var långt ute, 12-9. Jag hör att jag letar efter halmstrarna. Det var länge sedan det var en challenge. Ja. So you didn't sleep for the night or what? Det räcker ju bara att bollen bidrar linjen. Det är så mycket som ska till för att den ska vara inne. Sveriges första utmaning i matchen. Har Sverige utmaning tidigare? Nej, så kan det nog vara. Kan inte vara den första. 13-9. Ja, frisets. Jag tror det. Det är ett svårt moment som Sverige provar sig på där. Man löser nog inte det problemet i den här turneringen. Det tänker du, pappa. Spel igen. Och det där gör hon ju så medvetet. Anne Böjs. Ja, man kan se att hon slår bollen över axeln och bara väntar på att det svenska blocket ska gå ner. Ska berömma Nederländerna också, de gör de en bra match? Ja, det gör de. De spelar precis så varierat som de har möjlighet att göra. Självklart behöver de höja sig ytterligare för att rå på de här topp tre nationerna. Men jag tycker de har ett väldigt komplett spel. Det ser så enkelt ut när de spelar. Vilka har du som favoriter? Är det Serbien och Italien? Ja, tillsammans med Turkiet. Turkiet som åkte på en kalldusch i OS. Ja, förlorade kvartsfinalen mot Sydkorea och det var en stor
besvikelse och mycket tårar efter den matchen, så självklart vill man ta revansch här. Ja då. Nej, den är bakom antennen eller? Ja, precis. Så byter de ut deras bästa spelare i matchen, Anne Böjs, 16-10. Det är sällan du ser ett lag byta så mycket, så ofta som Nederländerna gjort frekvent i den här turneringen. Nej, och de gör det så effortless. Det märks ingen skillnad när de byter spelare, utan det är minst lika bra kvalitet på den som kommer in. Nu ska vi höra vad han säger nu. It's a big opportunity to try, okay? So, use the hands, everything, my shots, tips, in, out, no problem. Hey, take some risk and enjoy. Ja, jag håller med det han säger. Det är en fantastisk möjlighet att testa. Man får ju inget bättre kvitto på om fungerar det mot Nederländerna, så fungerar det mot många andra lag. Så att testa och ha roligt. Ingen tvekan om att längdskillnaden lagen emellan är påtaglig, för de har de här situationen när de är nästan omöjliga att stoppa nederländskorna. Jag bara tittar på den här situationen, Timmermans dunkar i bollen. Oj, därefter också påpassligt av de orangeklädda som rycker ifrån och kommer att vinna den här matchen. Det vet vi mer eller mindre nu. Ja, allt annat skulle vara sensation, och ligger på sätt i Nederländerna spelar också, så är det egentligen ingen som talar för att Sverige ska vända det här sättet och den här matchen, och det är ingen som förväntar sig att de ska göra det heller. Nej, för Sveriges del så väntar en utslagningsmatch till helgen, sannolikt mot Polen då, åttondelsfinal, men Sverige är klart för åttondelsfinal, bara det är en enorm bedrift. Och block in. Och poängen bara trillar in nu. Och det är dubbelt upp. 20 mot 10. Det är lite liknande scener som vi fick se i tredje set mot Turkiet. Och det är ju så, man ska komma ihåg att både fysiskt är det tufft att spela mot den här typen av motstånd. Men också mentalt. Man ska orka hela tiden spela på sitt absoluta toppnivå. Och de har gjort det nu många matcher, så att det är klart att det tar lite på den mentala biten. Tycker du att det är rätt att vila spelare som Isabelle Haak här och tidigare då Alexandra Lasic, för att nämna två, Anna Haak också? Ja, det tycker jag, utifrån att visst, det kan spela roll om man kommer tre eller fyra i gruppen, men de tre lagen det står emellan att man får möta, Polen, Bulgarien och Tyskland, är ganska likvärdigt, så att hellre vila spelare och komma fler på sina matcher än att Det är 12.
I can taste. Oh, maybe we can have one there. You want to have a little bit of taste here? Oh. I började sätta ett väldigt bra. Nykomna Jana Lundvall. Lite svårare därefter. Men fortsätter hon våga och vill. 23-12. Oh, this is very young. I eat this stuff today. Så såg alla sätt ut ungefär som ni vill se nu. Och den typen av spel. Och nu får vi se det på enstaka sätt. Så att det tyder verkligen på att svensk volleyboll är på väg att göra något så bra. Utvecklas vi något de senaste åren. Kockar, hur ser du kocken på damsidan? Är det bara kock? Har du unga förmågor som kommer där? Det finns några unga spelare. Framförallt på livopositionen har vi unga lovande spelare. Bland annat i Riffelis Fabring. Finland 3-2, vinner mot Rumänien 3-0, förlorar mot Turkiet